Industriavtalet är hotat på två sätt. Det ena är ju att övriga arbetsmarknaden har allt mindre förståelse för industrins normering, vilket i sin tur leder till att det blir för höga avtal. På det andra sättet, är, som det är det omedelbara hotet nu, det är ju att det finns ett krav på två märken. Metall kräver dels ett procentmärke, dels ett krontalsmärke. Det strider mot industriavtalens syften intentioner, och intentioner. Om den frågeställningen går till konflikt, då kommer vi inte kunna ha kvar industriavtalet.